Välkommen till den femte delen av den avancerade scratchkursen där vi bygger spelet Havet är djupt. I förra delen så använde vi kloner för att skapa sjöstjärnor och hajar. Och i den här delen så tänkte jag att vi skulle titta på hur Scratch använder sig av något som kallas för meddelanden för att låta spritar kommunicera med varandra. När hajen har tagit dykaren så tänkte jag att det skulle dyka upp en game over-skylt och spelet ska vara över. Vi börjar med att skapa en sprite som innehåller game over-skylten. I det här fallet så tänkte jag rita en egen sprite. Så jag tar och väljer sprite här nere, men istället för förstoringsglaset så klickar jag på lilla penseln som betyder måla. Och så tar jag en sån här fyrkant och så drar jag upp en stor fyrkant. Sen så går jag och tar textverktyget och så byter jag färg. Jag vill ha kanske, jag tar och skriver med gul text på. Klickar jag här och skriver jag game over. Sen så vill jag byta typsnitt här. Jag tar marker. Och så drar jag i hörnet och texten blir stor. Det här ska bli den game over-skylt som ska visas när spelet är över. Så där går jag tillbaka till fliken kod här uppe. Och så flyttar jag dessutom på game over-skylten som ligger i mitten här. Så! När spelet börjar så ska jag naturligtvis den här game over-skylten vara gömd. Så jag börjar med att skapa en grön flagga-händelse. Och går till utseende och väljer göm. Nu när spelet startar så kommer game over-skylten att vara gömd. Och så ska vi visa den då när spelet är över. Men hur ska den här spriten veta när spelet är över? Vi har ju kod inne i hajen som håller koll på om den rör vid dykaren. Om hajen rör vid dykaren, då spelar den vattendroppen och så ska spelet vara över. Då funkar det som så i Scratch att man kan använda sig av någonting som kallas för meddelanden. Och meddelanden, det är ett sätt egentligen för en sprite att skrika någonting högt som alla andra spritar lyssnar på. Och så kan de välja att göra saker när de hör ett visst meddelande. I det här fallet kan vi skapa ett meddelande som heter just Game Over. Så hajen kan skicka meddelandet Game Over och den här spriten med skylten. Den kan lyssna på meddelandet och visa skylten när den hör meddelandet Game Over. Vi börjar med att välja hajens sprite här. Så har vi ju koden här som körs när hajen lyckas ta dykaren. Vi startar ljudet Water Drop och sen raderar vi klonen. Här emellan, innan vi raderar klonen, skulle vi kunna skicka ett meddelande. Så går till händelser. Så har vi skicka meddelande 1 här. Så drar in den och så väljer jag att skapa ett nytt meddelande istället. Och det meddelandet kallar jag helt enkelt för game over. Men det kan man kalla vad som helst. Man kan ha många meddelanden. Så där. Nu när hajen tar dykaren så kommer den först att spela ljudet. Sen kommer den att skrika game over till alla spritar i hela Scratch-projektet. Men det är bara om vi väljer att lyssna på det som vi kan göra någonting. Men nu har vi skickat meddelandet så då kan vi gå in i Game Over-spriten här. Och så kan vi använda den här. När jag tar emot Game Over. Den här händelsen inträder alltså bara när någon annan sprite skriker meddelandet Game Over. Och vad ska vi göra då? Jo, vi ska ju visa den här skylten. Och sen ska spelet vara slut. Så då kan vi använda ett kontrollblock som heter Stoppa alla. Den stoppar helt enkelt alla kloner, alla spriter, allting. Samma sak som du trycker på den röda stoppknappen. Så måste du trycka på grön flagga igen för att starta spelet igen. Så där, nu tar vi och testar. När jag trycker på den gröna flaggan nu så kommer skylten att försvinna. Och jag kan simma runt här. Ta mina sjöstjärnor. När hajen kommer så kommer den att säga vattendroppen och så kommer skylten fram. Så där. Det som hände nu det var alltså att den här Game Over-spriten tog emot meddelandet Game Over. Och valde att visa skylten. Alla andra spritar kunde också ha gjort någonting när game over händer. Till exempel skulle vi kunna spela ett ljud i en annan sprite. Vi skulle kunna ladda ytterligare en sprite på scenen. Det går att göra allt möjligt med meddelanden. Och man kan använda många olika meddelanden för att få olika saker att hända. Nu tänkte jag att vi skulle ta och skapa en fiende till. Men innan vi gör det så ska vi se till att vi alltid börjar på 0 poäng. För än så länge så kommer den ju ihåg poängen från förra spelomgången. Så vi tar och gör ett init-skript här. Jag går till scenen. Och så lägger jag en grön flagga. Så när grön flagga klickas på, alltså när spelet startas, då sätter vi poäng till 0. Så där, nu testar vi spelet en gång till. Grön flagga. 0 poäng. Jag kan simma runt. Varje gång jag lyckas ta en sjöstjärna så får jag 1 poäng, men jag måste akta mig för hajen. Och om hajen väl lyckas ta mig så spelas ett annat ljud och game over-skylten visas och jag kan inte längre röra dykaren och spelet är slut.
I nästa del tänkte jag att vi skulle skapa en fiende till, nämligen en krabba som kommer underifrån och gör det ännu lite svårare. Så häng med dit!